I skånska Eslöv med 34 000 invånare finns en riktig pärla från 50-talet som folk kommer från hela världen för att titta på. Men du hävdar alltså att den här byggnaden i Eslöv är en av världens vackraste 50-talshus? Ja, det är ingen snack om saken. Jag har ju till och med tittat noga på FN-skrapan som är färdig runt 1950. Och det är faktiskt att den här smäller högre. Titta bara på det här medborgarhuset uthugget i vit marmor som ett antikt tempel. Eller på kommunvapnen som sitter där. Men framför allt är det de här tuffa 50-talsformerna. Och det är bara utsidan. Det är när vi kommer in som det smäller till ordentligt. Ska bli kul att se. Ja! Men wow! Inte så pjåkigt, va? Nej, verkligen inte. Då kommer man ju hit och då löser man då biljett här. Och så har man till och med en särskild plats för sin handväska eller portfölj. Ja. Och sen vill man ju göra sig fin. Så då finns det lite speglar så att man kan då liksom fixa till sig så att man duger för det man ska göra sen här. Och sen är det ju 50-talet det här. Så att det är faktiskt så att man får röka. Och röka mycket. Så att det finns rejält tilltagna askkoppar också, specialgjorda. Men vad har vi här bakom då? Här köper man godiset. Man körde ju film här också så man måste ju ha något gott att mumsa på, naturligtvis. Ja. Och sen är det de här fantastiska armaturerna som specialritade i hela huset av arkitekten. Och Hans Asplund, han hade ju en väldigt berömd pappa som hette Erik Gunnar Asplund. Och de här bänkarna till exempel, de finns ju på Skogskyrkogården i Stockholm. Så det här är Hans Asplunds bugning åt farsan att göra det här liksom. Och de här möblerna då? Är de specialgjorda? För jag känner inte igen dem. Ja, det är det. Det är ritat också av Hans Asplund. Titta bara på det här bordet med den här kalkstensskivan. Det är ganska häftigt alltså. Och sen rummet, överljuset och de här pelarna. Om man kommer fram här så kan man verkligen känna liksom det här höga rummet med nästan skogen av de här svamppelarna. Och det har Hans Asplund knyckt från egentligen Johnson Wax Building som Frank Lloyd Wright ritade på 30-talet redan. Men det är häftigt alltså. Ja, men det är väldigt många stilar han har här inne. Men alltså, det här är en ung arkitekt på grönbete. Han slurpar i sig allting, men han gör ändå något eget av det. Det är det som är så häftigt med det här huset. 10 år från byggbeslut till den här invigningen 1957. Och här är han, Hans Asplund, i glasögon till höger, 36 år gammal. Varenda Eslövsby har ju en relation till huset och det är det som är så fantastiskt. Man har ju så många roliga historier från folk som kommer hit, folk som har träffats här. Det var ju dans förr i stora salen, A-salen. Jag själv till exempel har ju varit här via kulturskolan, spelat teater och annat. Så att den relationen har jag ju till A-salen till exempel. Och sen nu när man själv har börjat jobba här, denna fantastiska miljö, alla detaljerna. Som sagt, man riktigt känner Hans Asplunds engagemang. Som sagt, i allting. Han har ju ritat precis allting. Och den själen känner man ju verkligen. Men du Martin, den här trappan är väl lite speciell? Ja, man undrar ju lite om man är riktigt nykter när man går i den faktiskt. Men den är konvex ner till och konkav upp till. Och det här är ju ganska raffinerat. Hans Asplund har ju förstås sneglat på någonting här också. Jag skulle gissa att det är spanska trappan i Rom som visserligen är jättemycket större men som har lite av den här grejen i sig. Men det är ändå ett medborgarhus. Har de inga samlingssalar här? Jo, alltså största delen av huset är ju faktiskt samlingssalar. Det finns 4 stycken. Det här är den största av dem. Det här har ju Asplund varit i lektagen när han har gjort de här entrédörrarna. Därav Ana. Exakt. Och det här måste ju vara nästan det mest påkostade scenräcke jag har sett i marmor. Som fortsätter sen upp i någon slags fris runt den här scenöppningen. Och här då har man att fästa blicken på det här otroliga draperiet. Som ju Asplund har också ritat och som är någon slags allegoriberättelse över teaterns historia. Och den skulle man kunna prata timmar om bara den, men det ska vi inte göra nu. Och taket? Ja, alltså det här träpanelen är magisk och det här var inte alldeles lätt att få till. Formen är svår. Och armaturen också? Ja du, och det är inte bara den utan det är också armaturerna på sidorna. Här Anita måste du också titta på trappan. Här har vi då
mjuka, rundade former då i själva räcket. Och sen är det en annan del som också är mjukt avrundad så här, men som ligger som en egen del. Och sen hela svepet här med då en mjuk form som sen drar sig runt hela vägen i form av läktaren och sen ner på andra sidan i den andra trappan. Ja, elegant. Läckert som 17 alltså. Min absoluta favoritplats, det är ju en dag som denna, Atriumgården, helt klart. Ljusspelet, som sagt, det är som ett smycke. Det ligger som ett smycke i foajén. Det är hjärtat, det är lungan i huset. En perfekt mötesplats. Och det finns förstås flera spännande trappor i huset. Just den här går upp till taket. Alltså jag tycker att allt med den här byggnaden påminner om 50-talets bilar, amerikanska bilar. Ja, men visst gör det. Och här har du till och med en Airstream-husvagn nästan. Men det är inte så himla konstigt för att Hans Asplund, han satt på FN-skrapans arkitektkontor, den var inte byggd då, och gjorde faktiskt tävlingsförslaget till den här. Så att någonstans är det här egentligen en FN-skrapa miniatyr. 4 våningar högt höghus, den här förbindelsedelen med umgängesdelar med atriet och den här struten då som ju motsvarar de här stora sessionssalarna i FN-skrapan. Så vad tycker du nu då? Ja, men det här måste ju bara vara en av världens vackraste 50-talsbyggnader. Wow, så kul. Alltså New York i Lilla Eslöv. Jag måste ju åka dit, det är helt självklart. Har du inte varit i Eslöv? Jo, i Eslöv, men inte just på den Nej, här okej, grejen. jag tänkte väl. Tack så mycket Anita och tack Martin för detta.